Så där hör ni. Efter den intensiva debatten, eller den högsta grad vänskapliga debatten, så sänker vi temperaturen, men energin ligger kvar på minst samma nivå. För nu är det dagens tredje parti som ska upp och presenteras. Och det är inget mindre än Alternativ för Sverige, som i höst går till sitt andra riksdagsval under sin existens. Och det är inga mindre än Andreas Feimark och Jeff Ahl som ska berätta om det. Så med all det sagt så lämnar jag över allting till dem. Ja, tack. Kul att vi kunde komma hit. Och innan vi inleder här så börjar vi med en kort presentation. Och de flesta vet säkert vem jag är, Jeff Ahl. Tidigare har arbetat som underofficer i Sveriges försvarsmakt. Är nu reservunderofficer. Nu heter det då förvisso specialistofficer, men det kallar inte jag det, för det heter underofficer, ska heta underofficer, men så fungerar det inte i Sverige. Jag är riksdagskandidat under det här valet för Alternativ Sverige och lever väl i allmänhet annars ett ganska vanligt Svensson-Svensson-liv. Inget speciellt alls egentligen. Ja, tack för det. Så säger alla politiker. Jeff talar alltid sanning. Det är väldigt sant. Du kan få komma och se hur jag bor, så ska du få se. Ja, mitt namn är Andreas Feimark. Jag har en bakgrund från Chalmers tekniska högskola. Det har doktorerat på sjöfart och marinteknik. Lever väl också ganska vanligt Svenssonliv, om jag får säga det själv. Riksdagskandidat också. Ja, vi tänkte ju prata lite om Alternativ för Sveriges politik här idag. Och en av de allra viktigaste frågorna när det kommer till demokrati, det är ju yttrandefriheten, att få säga vad man vill. Och det är ju egentligen nästan viktigare än rösträtten. För har man ingen yttrandefrihet så är det helt meningslöst egentligen att rösta, för då vet man ju inte vad man ska rösta på. Det spelar ju liksom ingen roll om man inte får säga vad man vill. Så ett förslag, ett faktiskt förslag vi har på området, det är att avskaffa lagen om hets mot folkgrupp. Det är ju helt galet, förstår ju alla, att man ska bli dömd för någonting man har sagt. Och vi hade ju ett exempel här ganska nyligen med Bertil Malmberg, före detta sverigedemokrat. Ja, vi pratar närmare. Ja, det är lugnt. Bertil Malmberg som blev dömd för ett uttalande om IQ då, om olika folkgrupper, och sedermera blev han utesluten ur Sverigedemokraterna. Vilket är förkastligt. Ja, och tilläggas kan ju att det här har ju Alternativ för Sverige drabbats av själva. Jag har blivit anmäld för hets mot folkgrupp, och om jag inte minns fel så blev även Gustav anmäld för hets mot folkgrupp. Ingen av oss blev ju dömda, för det var ju bara skräpanmälningar för att försöka skrämma oss och försvåra våran återvandringsturné. Men det struntar ju vi i, och vi kommer såklart fortsätta att säga vad vi tycker och vad vi står för, och kommer inte bry oss om vad en globalistisk lagstiftning dikterar eller inte. Det är ingenting vi anpassar oss efter, helt enkelt. Nej, det är helt rätt där, Jeff, och det är ju, för dem är det ju ett sätt att tysta oss givetvis. Nästa grej jag vill gå in på, det är återvandring, som är vår profilfråga. Och varför tycker vi då att återvandring är så viktigt? Varför behöver vi det egentligen? Räcker det inte med integration, kanske ni tänker, att ja, men bara man lär sig språket och sådär så funkar väl allting. Jo, men den politiken har vi testat nu i tiotals år. Sen 80-talet, sen 70-talet, längre tillbaka kanske. Och det fungerar ju inte. Det räcker inte, det är ingen hållbar åtgärd. Utan de som missköter sig, de måste återvända till sina hemländer igen. Det är den enda hållbara lösningen. Precis, och det förhåller sig så. Det finns ju olika typer av då, det som kategoriseras som probleminvandrare. Vi har ju allt från människor som har kommit hit för att de vill gå på bidrag helt enkelt och utnyttja vårt välfärdssystem till sin maximala fördel eller sin klans maximala fördel, vilket blir allt mer och mer uppmärksammat. Sen har vi även den här importerade problematiken, om vi fortsätter på klaner, där polisen har utmålat de här utländska klanerna som ett systemhot.
Och alla är väldigt chockade över vad som händer i omvärlden här just nu. Men vi har alltså hot inifrån, eller ett pågående angrepp egentligen, från de här utländska klanerna. Och det har ju då våra egna politiker, de som för övrigt även då har rustat ner Försvarsmakten, har ju då importerat medvetet ett systemhot. Medvetet eller omedvetet, det spelar ingen roll. Det är ansvarslöst vilket som helst. Och har de gjort det medvetet och det kan bevisas, då ska de också dömas för det i framtiden, självklart. Men det här är ju ett enormt problem. Det är alltså ett systemhot. Polisen själva konstaterar det här. Sen är det ju så också att Sverige, när det var som starkast, framgångsrikast, det var ju när vi var ett etniskt och kulturellt homogent land. Det är ju självklart så att enstaka invandrare kan komma till ett land och det blir inte ett problem, därför man sugs upp i gemenskapen genom att man bor i ett kvarter som i huvudsak bor svenskar i eller andra nordbor i, och då blir det inte ett problem. Sen ska vi ju lägga till det också att Alternativ Sverige, vi ser ju såklart till Sveriges bästa, men vi har ju också ett nordiskt fokus, och vad gäller de nordiska grannländerna, Finland, Norge, Danmark, självklart även Island, så ska ju full rörelsefrihet gälla. Återvandringen är ju inte riktat mot våra egna bröder och folk på det sättet. Det vet jag en del kanske haft frågetecken kring. Utan det här gäller ju då de invandrargrupper som på olika sätt belastar Sverige. Kulturellt, ekonomiskt eller då även är ett hot mot hela rättsstatens ordning. Ja, bra beskrivet. Nästa punkt vi har här är ju försvar. Kan du gå in på det? Ja, jag ska inte fastna för mycket här. Nu ska jag inte titta bort när jag pratar. Jag ska inte fastna för mycket vid NATO, för det är ju, kommer vara en hel paneldebatt om det där jag deltar. Men vi säger självklart nej till NATO. Och det här blir ju väldigt aktuellt nu när Sverigedemokraterna svänger ytterligare i NATO-frågan. Jag såg det var någon journalist som hade skrivit att nu svänger Sverigedemokraterna 180 grader i NATO-frågan, men det stämmer ju inte, för de har ju redan börjat svänga halvt redan när jag var med i Sverigedemokraterna. En av anledningarna att jag hamnade i konflikt med partiledningen var ju bland annat den här samvetsfrihetsfrågan, det vill säga att riksdagsledamöter och andra officiella företrädare för Sverigedemokraterna skulle kunna gå emot partilinjen och förespråka NATO-medlemskap. Men vi ska alltså inte alliera oss med globalistiska krafter, med USA som bombar sönder fullt fungerande suveräna stater runt om i världen och som dessutom påverkar vår säkerhet i Europa negativt. Vi ska inte alliera oss med USA som spionerar på svenska toppolitiker och på våran krigsindustri. Vi ska inte alliera oss med USA som exporterar BLM och andra terrorgrupperingars olika subversiva attacker mot samhället. Och det här, BLM stöttades av hela det amerikanska etablissemanget, allt från storföretag till politiker och byråkrater. Så absolut inte, och självklart inte Recep Erdogan och Turkiet som bedriver det som då kategoriseras som hybridattacker mot Sverige. Allt som använder migranter för att underminera den inre säkerheten i Europa. Och då är vi där med klaner igen. Den turkiska regimen har alltså smugglat in kriminella klanelement till Europa och Sverige. Ska vi alliera oss med dem? Svaret är nej. Ja. Och precis som du var inne på här, Jeff, så Sverigedemokraterna, de har ju svängt i frågan om NATO. Och det har de ju inte gjort på grund av att de tänker att ja, men herregud, NATO måste vi gå med nu. Det är ju så jättebra. Utan det handlar ju mer om en strategisk, ett strategiskt steg för dem. Att de närmar sig närmare Moderaterna så att de ska kunna samarbeta sen. Så att det ska bli mindre friktion. Inte för att NATO är så bra. För vi ska inte gå med i NATO. Och det är ju inte meningen att man ska närma sig andra partier så att man blir nästan till identiska heller. Då finns det ju... Det är också en demokratisk aspekt om vi ska prata demokrati. Det måste ju finnas möjligheter för väljarna att välja olika typer av inriktningar politiskt beroende på vad man tycker. Jag ska lite snabbt här innan vi går över till frågor, så ska vi prata lite grann om Sveriges försvarsmakt också. Många då som är NATO-hysteriker, som jag kallar det, finns de som är sunda NATO-anhängare så tillvida att man kan föra ett vuxet samtal med dem. Men de flesta som är NATO-anhängare, som är politiker, är fullkomligt hysteriska. Och de är defaitister också. Och defaitist då, att man säger att Sverige har inte en chans om vi blir anfallna. Och det här sa man om Ukraina också, när de blev anfallna av Ryssland. Vi ska inte prata om den konflikten mycket djupare just här och nu.
Men vad Ukraina nu presterar, det är att de visar att ett litet land kan bita ifrån. Nu är kriget bara en vecka gammalt, men de visar att fast de är färre och de har sämre utrustning än vad då den ryska armén har, så kan de stå emot. Och den svenska försvarsmakten är kanske inte jättestor, men vi har mycket modernare stridsvagnar, stridsflyg, vi har världsledande ubåtar och framförallt våra soldater, underofficerare och officerare håller världsklass. De är mycket bättre än de andra runt om i världen. Och framförallt USAs och Rysslands. Extremt mycket bättre initiativförmåga och har ett mycket bättre taktiskt uppträdande generellt vad gäller oavsett om vi pratar i Sverige eller andra delar av världen. Och det här har bevisats om och om igen. Ja, frågor så tar vi utanför kanske. Ja, precis. Om det är nu så är att någon har någon fråga, det brukar bli lite mer intressant och så får ni ställa den. Ingrid. Hur ska ni göra för att få er in i riksdagen? Ja, ta sig in i riksdagen var frågan och hur gör vi? Ja, det finns ju ingen magisk formel för det och allt kan inte vi påverka. Men vi har såklart planerat olika saker för att slå igenom mediebruset och det är inte lätt för de gör ju allt för att undvika det. Men vi har såklart planer för det här och vissa saker kommer såklart lyckas. Andra kommer inte lyckas, men vi kommer försöka en mängd olika saker som vi gjorde även 2018. Återvandringar, jag saknar ett hur. Ja, det får man ju alltid höra. Jag har gjort en mycket lång utläggning om det här på min vlogg, Raka rör med Jeff Ahl. Och det specifika avsnittet heter Det går inte, punkt, punkt, punkt. Så söker ni på det så kommer jag ett utförligt svar. Den har inte riktigt tid för det här. Men det går. Men det är klart det går. Om vi tar så här, nej men det går inte. Ja men vi utvisar folk idag. Det går. Vi vill bara göra det i mycket större omfattning. Och vi vill även kunna riva upp medborgarskap då för systembelastande invandrare och inte bara riva upp uppehållstillstånd med mera. Men det är klart det går. Det handlar bara om att stifta nya lagar, tilldela de resurser som krävs till myndigheterna, samordna myndigheterna och sen så kör vi igång. Sen för det kommer det ju såklart öka successivt. Det är inte så att vi kan utvisa hundratusentals år ett. Men ja, det går ju. En sista. Tar vi där bak, hade viftat länge. Du som är bakom, han som filmar. Det vet vi först efter valet. Jag inser bara som knapptryckarna säger, vi måste ta bort riksdagen, utmana politiker och sen låter vi folket rösta. Hur gör man det? Ja, jag håller med. Frågan får nog vara lite mer konkret. Det där kräver ett 20 minuters svar. Ja, en konkret fråga. Ja, alltså vi står ju på egna ben och sen får vi göra bedömning beroende på situation och parti såklart. Men det finns enorma nackdelar att samarbeta med partier som vi eventuellt inte har ideologisk grundförutsättning att kunna samarbeta med. För det blir väldigt splittrad bild för väljarna då. Och sen finns det andra problem att vi då kommer behöva stå till svars för vad eventuellt andra partier tycker och säger. Så det är inte så lätt som många vill göra det gällande. Nej, det är inte exakt det. Alltså det får ni ta efteråt, för vi har ett tajt schema som vi måste hålla oss. Vi är tillgängliga utanför och sen så kan vi diskutera. Ja, men det får du ta efteråt tyvärr. Jag är ledsen. Ser du också fram emot en ny mässa? Vad bra, för den 20 augusti kommer Svenska Bok- och Mediemässan tillbaka. Denna gång med temat yttrandefriheten och valrörelsen. Vi kommer att bjuda in samtliga politiska partier, små som stora, från riksdagen och utifrån och vi ska ställa dem mot väggen. Vi ska kontrollera vilka som är för äkta yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, demokrati och att du fritt ska få uttrycka dina åsikter. Vilka är för censur, tabubeläggning
och kontroll av åsikter. Vi ska få dem att bekänna färg. Vi ska också kontrollera vilken typ av valrörelse vi har framför oss. Kommer det bli valfusk eller inte? Kommer den gå i demokratins namn eller inte? Det kommer bli oerhört spännande och vi siktar på att bli 2000 personer. Så kom till Svenska Bok- och Mediemässan den 20 augusti i Stockholm.